Wow. Ja, var ska man börja? The Open House är en Netflix-produktion och släpptes bara för några dagar sedan på Netflix. Och det är en film. Det är en läskig film, en thriller tror jag klassas som till och med. Det handlar om en familj som består av en mamma och en pappa och en son som är tonåring och jag antar går typ gymnasie-ish. Det framgår aldrig hur gammal han är, men han ser betydligt äldre ut än vad han borde vara, känns det som. I alla fall, pappan omkommer i en olycka. Och mamman och sonen har inte råd att bo kvar i sitt hus. För då, hon har inget jobb. Hon är arbetslös. Då kommer mammans syster på den briljanta idén. Men ni kan bo i vårat hus, sommarhus. Eller vad det nu är för något. Det är ett jättestort hus som jag inte riktigt förstår. De måste vara jäkligt rika om de har... Ah ja, whatever. De ska få bo i deras hus som just nu är till salu och på söndagar tror jag det är, så har de visningar av det här huset. Och då kallas det att det är ett open house, ett öppet hus. Så att folk får komma dit och titta. Ja, den här mamman och sonen, de tackar ja till det här erbjudandet och flyttar dit. Och bor där alltså i ett... hus som ska säljas. Det dröjer ju inte mycket länge förrän det börjar hända lite mystiska saker i det här huset. Och vad det är, det... Ja... Vi kan säga så här. Spoilervarning! Har du inte sett den här filmen? Så gör inte det. För den var inte så bra, kan jag säga. Jag kommer avslöja hela skiten. Det börjar hända massa mystiska saker i huset. Mobiltelefonen försvinner, andra saker försvinner, saker byter plats och de börjar väl tro nästan att det kanske är något spooky på gång. Inte vet jag. Det, filmen får det att framstå som att det ska vara typ spöken eller vad som helst. De gör massa så här fejkade jump scares hela tiden i ett tag där. En hör ett ljud så ska den gå och undersöka och då kommer det en annan människa runt ett hörn så här. Fejkade jump scares är ju... Inget vidare bra knep längre. Det är så jäkla uttjatat. Nej, det var bara en katt. Efter ett tag börjar den här mamman och sonen då fundera på att det inte är så att det kanske är någon som har stannat kvar en dag när det har varit visning i huset och gömt sig i huset. Så de ringer polisen och men polisen gör ju ingenting som vanligt i såna här filmer. De går bara runt och tittar lite och sen åker de. Vad händer sen? Det visar sig då att det är en person som... Ja, frågan är... Det framgår... Det är jävligt luddigt i den här filmen. Vem det är som är den skyldiga, så att säga. När eftertexterna började rulla... Min fru och jag tittade på den här filmen tillsammans. Och det första hon sa till mig var... Jag fattar inte. Och jag satt bredvid som en fågelholk och... Vad hände? Nej, för det, tydligen är det någon som bor hemma hos dem utan att de vet om det. Typ nere i källaren, vad det framgår som. Han höll på och busar med dem hela tiden. Jo, det är nog en han. Man får ju aldrig se den här personen. Bara så här suddiga bakgrunds... Som det brukar vara i läskiga filmer. Gå förbi när de står och tittar där. Där bor någon herre nere i deras källare och Miller höll på och busa med dem. Han håller på att stänga av varmvattnet när mamman duschar varje gång. Och mamman börjar såklart ta där och fundera på om det är sonen som håller på att busa med mamman. Så de blir sura på varann ett tag där, men sen händer ingenting mer med den konflikten överhuvudtaget. För sen blir de jagade. Sonen vaknar upp mitt i natten av att han hör något ljud, så han går och kikar och han blir nedslagen. Mamman vaknar, går och kissar, går och lägger sig i sängen och märker att det är en annan man i sängen. Då blir hon tagen, fastbunden i en stol. Av någon anledning så binder han den här bad guy-killen inte fast pojken. Han häller en hink med vatten på honom.
eftersom man ligger ute och det är lite höstvinter. Så eller han först svimmar jag av och sen när han vaknar så är han ju som en isbit så. Så han går in och försöker hitta sin mamma som är fastbunden. Mamma, ligg kvar här. Jag måste hämta en telefon så jag kan ringa polisen. Så sonen går ner och letar efter telefon och så blir han jagad. Och sen går han upp igen och sen är mamman borta och bla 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 bla. Och det slutar med att mamman dör antagligen. Hon får en kniv i magen i alla fall. Och sonen blir jagad ut i skogen över natten. Och på morgonen så får man se att han ligger och är död. Jo, man får se en bil som åker på vägen och så stannar den till när den ser att det är en sån här mäklarskylt, hus till salu. Och så svänger den in till huset och så kommer det eftertexterna. What? Vad fan var det för skitslut? Vem var det som kom i bilen? Var det någon som vi hade sett tidigare i filmen? Var det de ägarna av huset eller var det grannen? Det är nämligen en Alzheimers granne som hela tiden dyker upp. En tant, hon har Alzheimer och hennes man har dött. Så hon kommer hela tiden och pratar om sin man. Ibland lever han, ibland är han död, så man vet inte. Jag tror filmmänniskorna som har gjort den här vill oss att tro att det är hon som är delaktig i det här mystiska som sker. Vid ett tillfälle så har de dit en rörmokare för eftersom det kallvattnet eller varmvattnet har slut hela tiden. Och rörmokaren säger hela tiden så här mystiska grejer som att jag har varit här förut. Jag vet vart källaren är. Då ska man ju tro, det är han. Men nej då. Eller det vet man ju för sig inte. För man får ju inte se vem den här mördarmänniskan är på slutet. Den bara försvinner. Hej, puts väck. Man får aldrig se personen någon mer. Så jävla bortkastad tid. Jag hade faktiskt lite förhoppningar på den här. Jag såg trailern först för någon vecka sedan. Jag hade inte jättestora förväntningar, men trailern såg väl lite så här, varför inte? Den kanske kan man se värd. Men nej då. Och det är ständigt dessa skräckfilmsklyschor. Och mamman, när de åker till det här huset som de ska bo i, sitter mamman och pratar i telefon. Och hon bara, ja, hallå, oj, hallå, hallå. Åh, det är så dålig täckning här ute. Klart. Självklart ska det vara dålig täckning så man inte ska kunna ringa med mobilerna. Och sen är det även sån här självklar spök- eller skräckfilmsgrej att när de går ner i källaren där det händer mycket, de hör ju mycket ljud i källaren och vattenberedaren till duschen och allt det här är i källaren. Så de måste gå ner och sätta på den varje gång som kall- eller varmvattnet tar slut. Självklart så är det en källare där lamporna inte fungerar så man måste ha en ficklampa. Och den här ficklampan, den fladdrar ljuset ibland för det är sån här som man måste göra så här på. I filmer. Jag har nog aldrig varit med om det i verkligheten. Man måste stå och slå på en ficklampa för att det ska fungera. Men de kanske är annorlunda ficklampor i USA, vad vet jag. Karaktärerna i filmen. Så otroligt tråkiga. Jag har satt flera gånger och frågat mig själv. Vilka är de här personerna? Det är mamman och sonen då, som man får följa i nästan hela tiden. Men man vet inte ett skit om de här karaktärerna och de är så stela och tråkiga och det enda man får veta egentligen är att sonen gillar att springa. Han är tydligen med i någon sån här i sprinterförening på sin skola eller något sånt där. För man får se att han håller såna här pokaler och grejer så. De håller på att stå och tar tid på han hur fort han springer hela tiden. Och mamman, hon gillar fotografering. Det är typ det enda man får veta om de här två personerna. Och sen då att pappan har dött i familjen. Så att det finns en liten underliggande sorg. Och det märks för jävlar vad tråkiga de här skådespelarna är. Eller ja, det vet jag inte om de är som personer. Men karaktärerna de spelar är så tråkiga. Speciellt sonen, han bara går omkring så här. Visst, han kanske är i chock eller vad som helst för att hans pappa nyss har dött. Och sorg eller vad som helst. De höll ut på så båda två i stort sett. De nämner inte att pappan har dött. De gråter aldrig. De visar liksom inga känslor. Och sen typ 2/3 in i filmen så börjar de bråka lite. Och de visar lite känslor. Och sonen säger typ till sin mamma där då att du har inte en enda gång sen pappa dött. Fråga hur jag mår. Och sen blir de arga på varandra och de säger typ, eller sonen säger typ, jag hatar dig, jag önskar det var du som dog istället. Och sen händer ingen mer med den.
konflikter. Det var inte direkt att de behövde prata ut eller något, de säga förlåt eller förlåt att jag var arg på dig eller något sånt där skit. Nej, men, eller något sånt, men det känns bara som den här konflikten de hade mellan sig, den var så, ja, nu skiter vi den. Det var inte så viktigt ändå. Pappan dog och de blir sura på varandra och arga, men det är inte så viktigt. Så nu kommer det någon mördare här som inte vet vem det är. Och vi får aldrig reda på det här. Filmen innehåller en massa så här skumma saker som jag tror inte ens manusförfattarna har tänkt på. Som att de pratar flera gånger om att de är så fattiga och de har skulder och grejer. Och de måste ju bo i det här huset för att de inte har råd med hyran på det andra stället de bodde först. Men sen börjar mamman med fotografering igen, för hon har inte gjort det på många år. Så hon fotograferar och framkallar kort. Så hon går till en butik. Hej, jag ska framkalla mina kort. Så det har de helt plötsligt råd med. Men de har inte råd med något annat. De käkar makaroner, mac and cheese och korv till lunch. För det är typ det enda de har råd med. Men hon kan gå och framkalla gamla kort. Sån här gamla kameror. Det kostar skitmycket att framkalla sånt nu för tiden, eftersom alla har digitala kameror. Men ja, det har hon råd med. Hon hade inte ens råd när de käkade mat eller frukost eller vad det var på någon på restaurang, så sonen fick betala maten. Men hon har råd att framkalla kort. Ja, såna här små detaljer som de säkert inte ens har tänkt på, men som man som tittare stör sig på. För att det är inte så logiskt. Det var en karaktär till som någon butiksägare som raggar lite på mamman och sonen. Han gillar ju inte det eftersom pappan nyss hade dött och det här. Det kan man ju förstå. Men, och sen när det har varit lite spooky i huset, då ringer sonen till den här killen och frågar om kan inte du komma och sova här hos oss i natt, för det händer spooky saker här. Han kommer dit och sover en natt. Och sen dör han. Han blir mördad. Typ så. Han får man inte heller veta ett skit om. Man vet att han äger en affär. Eller äger. Han jobbar på en affär. Man får inte veta någonting om karaktärerna. Hur ska man då kunna relatera till dem och tycka synd om dem eller lida med dem eller vad som helst. Men det är bara två människorobotar som går omkring där och säger saker. Och så har vi det här med att göra saker som man inte borde göra. En natt vaknar sonen av att det står en bil utanför deras hus och lyser med strålkastarna och börjar tuta så här. Och han står och tittar i fönstret. Sen åker bilen iväg. Och vad gör sonen då? Jo, han går ut och tittar. Vem fasen gör det? Den här filmen var inte läskig eller... Nej. Den var mest seg. Och när det skulle vara läskigt så var det inte läskigt. Det som hände var typ... Oh, mamman går och duschar. Oj, varmvattnet försvinner. Mamman tar sin handduk om sig och går ner i källaren. Och sätter på varmvattenberedaren igen. Sen är det nästa dag. Oh, mamma går och duschar. Och varmvattnet försvinner. Så hon tar på sig sin handduk och går ner och sätter på varmvattenberedaren. Så går hon upp och duschar igen och varmvattnet försvinner. Så ropar hon på sin son, så han går ner och sätter på den. Ooh, varmvattnet försvinner, vad läskigt. Jag ska sätta ett betyg också och jag har bestämt mig för att använda mig samma betygsskala som IMDb använder, för att jag har ett konto där och varje gång jag har sett en film så går jag in och kryssar för att jag har sett den och så sätter jag ett betyg, så att jag har en liten databas på alla filmer som jag har sett. Och jag tänker att det är väl lika bra att jag använder samma betyg på IMDb som jag använder här, så att det inte blir massa olika betygsskalor och skit som jag måste hålla reda på. Och betyg till The Open House kommer att bli 3 av 10. Det är en rätt dålig film. Och den är inte så dålig så att den blir rolig eller något sånt, utan den är bara seg. Det ska ju vara en läskig film, men jag satt mest så här när jag tittade. Jag satt och gäspa och...
Hade nästan lite svårt att hålla mig vaken faktiskt. Seg film, inget läskigt, tråkiga karaktärer som man inte får veta någonting om. Och man får inte reda på vem mördaren är. Sämst slut på många, många år. Den får ändå betyg 3 för att den var väl okej filmad. Den använde i vissa scener ganska snygga kameraåkningar till exempel. Så. Vissa scener hade bra ljudeffekter, eller vad man ska säga. Så spänningsljud, ni vet. Fast någon scen hade i och för sig så här spänningsljud där det absolut inte skulle användas. Så man satt mest, jaha. Ska det vara spännande nu? Fast det inte var det, överhuvudtaget. Det kanske var någon som somnade när de redigerade filmen, jag vet inte. En dålig film, helt enkelt. Ja, det var synd att min första filmrecension skulle vara en sån här skitfilm. Men vad ska man göra? Så får det gå. Jag hoppas kanske att nästa film jag ser blir lite bättre. Det var jättekul att få prova på att göra en liten filmrecension. Jag kommer väl göra lite fler framöver och det kommer säkert ändra sig mycket med hur det kommer se ut. Och hur det kommer gå till och allt det här. Jag kanske inte kommer sitta med den här bakgrunden vid ett bord och prata rakt in i kameran. Utan jag kanske kommer sitta på något annat ställe eller inte för fasen vet jag. Det märks, det kommer säkert ändra sig med vad det lider. Det är ju som sagt ett experiment det här för mig med. Så har ni idéer och tips på vad jag kan göra för att förbättra eller förändra och sånt, så kommentera gärna och glöm inte bort att gilla, prenumerera och tryck även in den här lilla klockan som finns på YouTube så att man inte missar någonting. Då får man ju meddelande när jag lägger ut något nytt till exempel. Så ja, jag får tacka för mig idag så ses vi väl nästa gång. Toodaloo!